Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Det här är ju ett annorlunda mål i hovrätten på så sätt att hovrätten har fått lyssna på nyupptagen muntlig bevisning. Vilket ju efter rättegångsreformen för några år sedan ju inte är så vanligt. Och målet har ju prövats tidigare. Vad som är viktigt att komma ihåg nu det är ju att nu har vi en helt ny prövning. Vi har bevisningen ser det till stora delar helt annorlunda ut än vad de gjorde i de tidigare rättegångarna. Och det är helt nya förutsättningar. Och bevisläget är ju också helt annorlunda jämfört med hur det var i de tidigare rättegångarna. Den främsta anledningen till det är naturligtvis att Marinas kropp nu har återfunnits och vi vet hur hon blev dödad och vad som hände med kroppen. Men det, som hovrätten har kunnat konstatera under de här rättegångsdagarna så har det också tillkommit ytterligare besvärande omständigheter gentemot Fredrik Svensson. Och det är ju sånt som har kommit fram i utredningen både före resningsbeslutet som alltså fanns med i den bedömningen men även efter resningsbeslutet genom den utredning som har bedrivits här nu på sluttampen innan vi satte igång huvudförhandlingen. Kanske till och med viss mån under huvudförhandlingen. Jag vill först säga något allmänt om bevisvärdering. Tingsrätten skrev ganska mycket om det och hovrätten godtog i princip tingsrättens resonemang. Och för fullständighetens skull så skulle jag vilja referera då till vad riksåklagaren har anfört under i den här frågan. Den, bara för att så att säga få igen upplyft på bordet och hur vilken bevisvärdering som tidigare har använts i målet. Det står då och det är på sidan 9 och 10 i resningsansökan. Bland annat anförde tingsrätten att beviskravet kan formuleras att utredningen måste utesluta alternativa händelseförlopp på ett sådant sätt att det ställt utan rimligt tvivel att Fredrik Svensson gjort sig skyldig till brott i enlighet med åtalet. Vidare anförde tingsrätten att det är åklagaren som med detta krav på bevisning måste styrka sitt gärningspående för att åtalet för mord ska kunna bifallas. Så det är ju naturligtvis självklart. Det räcker inte att gärningspåståendet framstår som mer sannolikt än Fredrik Svenssons invändning att han är oskyldig. Det är också helt korrekt. Avgörande får inte heller bygga på ett helhetsintryck av materialet utan bedömning måste göras av de enskilda bevisen. Vid bevisprövningen ska alltså varje bevis prövas för sig. Det kan bara undantagsvis komma i fråga att grunda en fällande dom enbart på den negativa omständigheten att utredningen inte synes i utrymme för något alternativt händelseförlopp eller någon alternativ gärningsman. Som regel måste därutöver krävas åtminstone stödjande bevisning som klargör de väsentliga delarna av händelseförloppet och positivt knyter den tilltalade vid det påstådda brottet. Ett avgörande i brottmål för följaktningen inte grundas enbart på totalintrycket av det föreliggande resultatet. En grundläggande princip är att åklagaren har hela bevisbördan för sina påståenden och tilltalade har ingen bevisbörda alls och kan heller inte åläggas någon förklaringsbörda. Men om den tilltalade lämnat en alternativ förklaring till det händelseförlopp som åklagaren påstår måste dock förklaringen vara så konkretiserad att det går att kontrollera om den har tillräckligt stöd för att grunda rimligt tvivel i ett läge där utredningen i målet i alla delar ska vara åklagarens version. Och det anslöt sig då hovrätten till i huvudsak. Och riksåklagaren har då skrivit att enligt riksåklagarens mening så fanns en brist i den tidigare bevisningen på så sätt att väsentliga delar av det påstående händelseförloppet om hur och när Marina Johansson avlidit inte fullt ut var klarlagda. Och detta skapade sig naturligtvis en osäkerhet och gjorde att alternativa händelseförlopp inte kunde uteslutas. Enligt min mening präglar detta de bedömningar som hovrätten gjorde i målet och som redovisats då i inlagan. Genom de nu åberopade nya omständigheterna har enligt min mening väsentliga delar av händelseförloppet klarlagts. Och som jag sa då så har vi ytterligare kommit en bit längre än var man var i resningsärendet. Och i målet så finns det då omständigheter som är helt klarlagda som vi anser kan betraktas som fakta i målet helt enkelt. Och det finns uppgifter som talar
som talar i en viss riktning att en viss omständighet föreligger. Men där man ju då, kanske inte med 100% säkerhet, kan säga att det kanske var just den bilen man såg eller så. Vi kommer ju att titta på de omständigheterna närmare sen. Men vad jag vill hävda här, och vad jag vill påminna om, det är ju det att vi har fortfarande fri bevisprövning i svensk rätt. Det här mer teoretiskt filosofiska betraktelsesättet som ibland förs fram, det är inte korrekt alltså. Det är enligt min uppfattning. Jag vänder mig mot det resonemanget som delvis då tingsrätten har haft om att omständigheter som talar i samma riktning inte kan sammanvägas. Det stämmer inte med den grundläggande principen om fri bevisvärdering i svensk rätt. Och det är alltså så att även bevis som inte ger fullt säkert svar på en frågeställning kan naturligtvis därför inte avfärdas, utan de måste ju beaktas och tas med i den totala bedömningen för eller emot gärningsbeståendet. Och man är naturligtvis beroende på hur osäker uppgiften är. Vissa uppgifter som är alltför osäkra, de kan man naturligtvis föra åt sidan. En annan intressant fråga här som också inte riktigt stämmer med vad tingsrätten skrev en gång i tiden, det är ju beträffande hur man ska betrakta den misstänktes version och vilka krav man kan ställa på den. Och där har ju Högsta domstolen gjort en tydlig markering i beslutet om resning under punkten 34. Så skriver man: i vissa fall har den tilltalade i rättspraxis anses kunna åläggas en förklaringsbörda och fälla ansvar när han eller hon inte kunnat uppfylla denna. Så hänvisar man till rättsfallen 84-520, 2001 sidan 551 och 2001 sidan 570. Angående kravet i Europakonventionen på rättvis rättegång har Europadomstolen uttalat att den tilltalades tystnad kan beaktas vid värderingen av åklagarens bevisning i situationer då han eller hon kan förväntas komma med en förklaring. Så hänvisar man till ett särskilt rättsfall. Som tidigare sagt måste utgångspunkten vara att Fredrik Svensson inte bara har undvikit att lämna en förklaring till Marina Johanssons försvinnande, utan också lämnat uppgifter om sina egna förehavanden i det där sammanhanget som inte varit sanna. Huruvida Fredrik Svensson skulle ha dömts enligt åtalet om den nya bevisningen hade funnits tillgänglig vid hovrättens prövning måste därför antas i hög grad bero på om han kunnat lämna en rimlig förklaring till de åtgärder som han vidtog. Någon sådan förklaring har han hittills inte lämnat. Det var den bedömningen som Högsta domstolen gjorde när man gick igenom materialet. Och i det avseendet så har ju inte förutsättningarna förändrats efter att utredningen nu har redovisats i hovrätten. Försvaret kommer att hävda att det finns ingen... finns ingenting som explicit binder Fredrik Svensson till själva dödandet av Marina Johansson. Det fanns ingen mer hemma den kvällen. De var ensamma. Marina Johansson kan inte säga någonting längre. Och det finns inga tekniska spår på kroppen eller emballaget där Marina Johansson hittades. Kanske till stor del beroende på den långa tid som dröjde innan kroppen hittades. Det enda vittne som finns som då i så fall kan betraktas som typ ögonvittne, det är ju Lennart Jonsson som jag har gjort en viktig iakttagelse. Jag tänkte då först redogöra för en del omständigheter som ligger som en grund, som en bottenplatta i hovrättens bedömning av det här målet. Och det är ju det att nu är det fastställt utom varje tvivel att Marina Johansson är skjuten genom huvudet när hon har legat i sin säng. Det går inte att tolka den tekniska bevisningen på något annat sätt. Det finns blod i sängen som orsakat av ett mycket kraftigt blodflöde som vi har fått utrett. Och det finns ett kulhål i väggen. Det går inte att tolka med den tekniska muntliga bevisningen sammantagen där på något annat sätt. Kroppen inrullad i madrasser och sängkläder ifrån sängen. Det finns inga kläder. Och vi vet att Marina Johansson brukade sova naken, då har vi vittnesuppgifter om. Hon har alltså legat i sin säng. Lagd för natten rimligen när hon har blivit skjuten. Och den här presenningen som sängkläderna inrullade i, den fanns på fastigheten. Hon är sedan bortforslad snabbt ur sovrummet och huset. Kriminalsekunder har inte känt någon vittring av död kropp.
sovrumsdörren. Den var låst sedan efteråt. Så att ingen nyckel i dörren. Crime.se. Fredrik Svensson, han har påstått att han inte varit inne i rummet förrän den 2 augusti när han får besök av polisen och anhöriga. Vad vi kan veta är ju att Marina har i alla fall inte låst dörren själv till sovrummet. Utan gärningsmannen har ju velat ge sken av att hon har rest iväg. Och den som har velat ge sken av detta har också känt till att hon brukade låsa sina privata utrymmen när de reste bort. Emballaget med hennes kropp är kört och väl gömt vid den så kallade Siggesväg. Avståndet är 6,8 kilometer ifrån bostaden. Att du ihåg att den kanske tyckte att det kändes längre än så när vi var ute på syn häromdagen. Men att det beror ju på de dåliga vägarna och de svåra terrängförhållandena. Vi har också utrett att Marinas bil var tillräckligt stor för att rymma det här emballaget. Och det fanns ingen lukt som alltså kunde spåras av hund heller i kroppen. Av död kropp. Och vi har ju fått en förklaring till det av hundföraren som vittnade i målet att en så väl emballerad kropp har man inte känt någon lukt av förrän efter lång tid. Och det kräver en kropp som är så rejält inlindad och sen i en plastbesättning. Den avsätter inga luktspår i ett fordon förrän den i så fall har legat där väldigt länge. Tills det alltså börjar sippra ut vätska genom emballaget i så fall. Och det är frågan om överhuvudtaget gjorde det. Och det är ju absolut inget märkligt att paketet inte uppmärksammades när skogsröjarna, vittnena Jakobsson och Willman var och röjde då den här vägen drygt ett år efter gärningen, september 2011. De har ju varit de lika väl som andra som uppsöker det här området har ju inte haft någon anledning att fatta något intresse för den här, ska säga, just den delen av vegetationen som gömde kroppen. Det har krävts väldigt god lokalkännedom för att hitta till den här fyndplatsen. Genom vittnena så vet vi att sommaren 2010 så var det ännu mer sly ut med vägen än vad det var sedan när kroppen hittades då på våren 2012. Och jag menar att det är orimligt att någon som inte hörde hemma i området, som alltså inte var bekant med omgivningarna, överhuvudtaget skulle våga köra in där. Särskilt i ett sånt här ärende. Platsen är lämplig för ljusskygga aktiviteter har vi förstått. Det har stått utbrända bilar och det har eldats kabel där. Och för övrigt naturligtvis utav jägare och andra naturintresserade som har uppsökt den här vägen. Fredrik kan ha bott då i Marinas hus i flera år. Hade gott om tid och var intresserad av att vara ute och se sig omkring. Och han var alltså väl orienterad i omgivningen. Och jag ser det som mycket osannolikt att någon som inte har känt till den här platsen i förväg skulle ha valt att köra in där med kroppen. Och redan de här grundläggande omständigheterna gör ju att utrymmet för annan gärningsman än Fredrik Svensson är så gott som uteslutet. Redan här och så. Då har vi mycket kvar. Sängen har ställts i ordning efter mordet. Med filten över den nedblodade sängbottnen. Det har lagts på ett absorberingstyg neråt mot brofläcken. Och det har lagts dit nya madrasser. Och de här madrasserna, de fanns i huset. De tillhörde Fredrik. Det var madrasser som han hade fört med. Och som, så vet jag förstått, användes av hans barn tidigare när de besökte Marina och Fredrik. Det var bäddat sedan med nya lakan. Vilket Fredrik inte hade reagerat för. Trots att de ju hade haft samlag med varandra den 27 juli på dagen enligt vad han själv har berättat. Och sängen var ju också bäddad sedan efteråt, vilket den ju normalt sett inte brukar vara. Det har inte Fredrik delgett någon synpunkt om när de kom dit och tittade. Och så vet vi också att det har hänt saker mellan den 2 och 4 augusti. Och under den tiden och även från och med den 29 framåt så är det ju ingen annan än Fredrik Svensson som har haft tillgång till huset och som har alltså kunnat göra någonting i huset.
ställa till rätta någonting. Marinas filofax är borta. Då har vi fört vittnesbevisning om att det låg en filofax på skrivbordet och den är borta. Fanns ju sannolikt uppgifter där som Fredrik Svensson inte ville att någon annan skulle se angående vad Marina hade för planer de här närmaste tiden. Vi har också fått utrett genom vittnesmål att fönstren den 4 augusti hade öppnats och gardinerna var nu föredragna. Så var det inte när Leila Johansson och Bojar Ingolfsson var där den 2 augusti. När det gäller överkast så får man väl anse att där har inte Borgars uppgifter inledningsvis om att det har legat ett överkast den 2 augusti. Har ju inte, får ju inte stöd av utredningen längre, utan det är ju sannolikt så att det är samma yttre utseende av sängen både 2 och 4 augusti. Och som sagt var det bara Fredrik som har haft tillgång till huset de här dagarna. Överdragsfilten som är lagd över sängbotten, den här kamouflagefärgade dubbelsidda filten, den är alltså ditlagd efter det att blodet har torkat. Den har i vart fall inte lagts på i närtid, i vart fall inte under ett antal timmar efter det här mycket kraftiga blodflödet, det vill säga samma natt. Och det finns ju på sidan 718 uppgifter om det, och även på sidan 646, vi ska se vad det var för uppgift. Jag har noterat det här, det var inte det protokollet. Ja, det är ju i brottsplatsundersökningsprotokollet. Där det uttryckligen står i analyser slutsats att absorberingstyget har lagts på när den stora blodbesudlingen. Absorberingstyget har lagts på när den stora blodbesudlingen ännu är torkat. Vi ser var vi någonstans. 646. Och vi ser ju då att i undersökningsprotokollet över den här filten så framgår det då att det finns inte någon indikation på blodförekomst på den. Det finns på sidan 646. Och det betyder alltså att det har gått en tid efter att Marina är dödad och bortforslad. Tills man gör färdigt den här sängbäddningen. Det är vårt varje genom att lägga på den här filten över sängbordet. Här har ju det förekommit en del märkligt resonemang i domarna tidigare om att Fredrik skulle eventuellt ha kunnat röja undan spår efter någon annan som har mördat Marina. Jag menar, varför överhuvudtaget kommer man på ett sånt sätt att resonera? Fredrik har inte sagt någonting om det. Och jag hänvisar återigen till vad Högsta domstolen har sagt i hur man ska bedöma uppgifter från en tilltalad eller frånvaron av uppgifter från en tilltalad. Så har vi då uppgiften om den breda rampen över trappan. Den fanns inte där den 27 juli enligt vittnet Sem. Den behövdes ju för att få ut en ballage till en bil. Och Sem har ju vittnat i målet, och han har ju också förklarat för oss att den här rampen, det fanns en smal ramp som ju tydligen låg där vid den här tiden stadigvarande. Och den var ju fullt tillräcklig för att köra skottkärra upp och ner för trappan. Och finns det ingen annan förklaring till varför man plötsligt lägger en bred ramp över trappan än att man ska frakta någonting som är svårt att ta ner för en trappa. Och då är det naturligtvis en ballaget med Marinas kropp som är den rimliga förklaringen till att det finns behovet av att lägga en ramp över trappan efter den 27 juli. Och den här rampen har ju rimligen inte en annan mördare, en besökare överhuvudtaget haft kännedom om. Men Fredrik Svensson kände ju till den.
Och en viktig uppgift i sammanhanget, och som ju då jag har inriktat bevisningen på att ringa in, det är ju det Fredrik Svensson han säger ju själv. Att den enda tiden när det skulle kunna ha hänt någonting utan att han skulle ha märkt det. Och den enda tiden han inte har varit hemma. Annat än kortare utflykter. Och när alltså någon annan skulle kunna ha utfört mordet. Det är från cirka 23-tiden på kvällen den 28 juli till cirka klockan 10 på förmiddagen den 29 juli. Det är den tiden som var Fredrik Svenssons räddning, den lucka som domstolarna i tidigare målet inte ansåg att man hade kunnat täppa till. Men det har vi ju gjort nu med råge enligt min uppfattning. Men det innebär ju också då att en annan mördare skulle då snabbt emballera kroppen. Det vet vi eftersom det inte var någon likdukt i huset. Få ut den i sovrummet och huset. Och bädda om sängen. Hitta den här överdragsfilten. Vilket man ju dessutom fick lägga på en bra tid efteråt. Det här är kissskyddet. Nya sängkläder. Och de här sakerna de har ju funnits på olika ställen i huset. Det låg ju inte på samma ställe. Kissskydd och nya sängkläder och den här filten. Och det förutsätter ju också att Marina i så fall har hållit sig i närområdet. Under den 28 juli. Och sedan återvänt hem den här natten. Och då fått besök. Eller medfört sin mördare till bostaden. Om man nu, hur skulle någon kunna komma dit och mörda henne och veta om att hon har återvänt till hemmet överhuvudtaget? Det finns ju ingen rörelse i hennes telefon eller hennes dator där hon... Som tyder på att hon har ställt möte hemma med någon vid den här tiden. Och det allra viktigaste är ju. När man funderar på och i så fall varför. Skulle en annan mördare göra detta. Vem annan än Fredrik Svensson skulle ha dödat Marina. Skulle ha haft intresse av att dölja att Marina hade dödat sitt i sovrum. Den rimliga åtgärden för en sån person hade ju varit att så snabbt som möjligt försvinna härifrån. Och se till så att man inte blev bunden till platsen. Och att ingen såg honom. Och Fredrik Svensson, han har ju själv sagt att när han återkommer den 29 juli på förmiddagen. Då märker han inte att någonting har hänt i huset. Men ser ingenting ovanligt. Den här mördaren skulle alltså ha lyckats utnyttja några nattimmar här och mörda Marina. Få bort henne och undanröja alla spår. Vad som är viktigt i målet då med hänsyn till de här omständigheterna jag redogjort för, det är ju när mördades hon. Ja, vi vet ju att sista livstecknet ifrån henne, det är ju då alldeles efter midnatt den 28 juli när chatten på datorn avslutas ifrån henne. Sen har det hänt saker som jag har koppling till Marina, men där jag påstår att det är inte hon som har, då är hon redan död. Klockan 10:55 på förmiddagen så sker det bankomatuttag i Stora Höga. Och då kan vi ju se att när det gäller uttag från Marinas vanliga kort, det som hon alltså använde till vardags, som var hennes vanliga bankkort, som ju folk som inte är alltför senila normalt sett kommer ihåg de här fyra siffrorna, det användes fel kod på det kortet. Däremot så togs det ut pengar på hennes Visa guldkort. Och den koden kan Fredrik Svensson dels ha lärt sig när man tog ut pengar den 3 juli. Då från båda kontorna. Då gjordes det också felslag. Framgår på sidorna 307 och 311. Den 3 juli så gjordes det uttag och uttagsförsök på både hennes Nordea-kort, och det var inga problem. Det tog hon ut 5 000 kronor och återigen 5 000 kronor. Men däremot så trycktes det två gånger in fel PIN-kod på Visa guldkortet, och sedan då så
lyckades Marina ta ut pengar på Visa guldkort. Så hon har alltså inte kunnat den koden utan till rimligen vid det här tillfället. Där. Och det var ju när man enligt uppgift då skulle köpa det här flipperspelet. Det var ett gemensamt intresse. Ligger nära till hans och tror att de var tillsammans för det här tillfället. Vi har Fredrik haft ett tillfälle att lära sig den koden som hon hade på sitt guldkort. Och det andra alternativet är ju naturligtvis att han har hittat en kodnyckel. Som det finns uppgifter i utredningen att för de kontorna som hon inte använde så ofta så hade hon en lapp någonstans med kontonummer. Och efter att han har mördat henne så har han naturligtvis kunnat hitta den här lappen och få fram koden på Visa guldkortet. Däremot så har naturligtvis koden till hennes vanliga bankkort, det har hon haft i huvudet. Det har hon inte behövt ha något uppskrivet någonstans. Och därför har Fredrik Svensson inte kommit åt den koden. Och inte kunna få ut några pengar från det kontot. Och om det nu inte är Marina som har tagit ut pengarna. Och inte heller Fredrik. Utan vi skulle söka efter en annan mördare. Då vill jag påstå att denna person som i så fall hade kommit över kortet. Hade inte riskerat att stanna i Stora Höga och ta ut pengar. Och om det var en rånmördare som har mördat Marina så skulle han väl i så fall länsat kontot. Och dessutom, varför skulle Marina först åka iväg och ta ut pengar på förmiddagen här? Och sen återvända hem. Vilket ju blir konsekvensen om Fredrik Svenssons uppgifter ska vara riktiga. Om hon nu är på väg för att resa bort någonstans. Klockan 11.52 så kommer sms:et ifrån Joakim Eriksson. Det besvarar inte Marina. Trots att vi har hört att hon brukar höra av sig. Hon har ingen kommentar till, inte ens någon beklagande kommentar. Det var ju synd att hon inte kunde komma. Utan hon besvarade inte. Överensstämmer inte med Marinas sätt att vara. Och dessutom var det så att Marina, hon hade ju bestämt med sin syster Karina att de skulle träffas senare på eftermiddagen och åka wakeboard. Och hennes förhoppning var ju att även Joakim Eriksson då skulle vara med på något sätt. Mellan klockan 12 och 14 till 17 så görs det försök att komma ut på Marinas dator. Det borde lyckas om det var hon. Det var visserligen ingen kod på datorn, men det är lite märkligt att hon gör ett försök och det sen inte blir någonting. Det kan naturligtvis vara Fredrik Svensson som kollar om det finns någonting, om det har hänt något nytt på datorn som han behöver åtgärda eller radera. Och om hon skulle åkt iväg för att vara borta, alltså bortrest någon tid, någon eller några dagar, då hade hon ju tagit med sig den här lappen. Hon åkte ju inte utan den, om hon skulle vistas någon annanstans. Och sen strax efter, klockan 12.28 till 32, ja då är Fredrik ute på sin dator. Och ändå så påstår han att han har inte sett Marina vid datorn. Och nu i hovrätten, som vi märkte, så anpassar han sin berättelse när det gällde att han när han vaknade. Han har ju nu påstått att han var sysselsatt med sina morgonbestyr. Men han har ju tidigare en förundersökning som vi har konfronterat honom med sagt att han vaknade vid 10-tiden den här förmiddagen. Det är hans uppgift. Däremot har han ju varit väldigt diffus om och uttryckt sig så diffust han har kunnat om när på dagen Marina åkte iväg. Klockan, ja, cirka kvart i ett på, mitt på dagen så ser då vittnet Winkler, som vi inte hörde för så länge sedan, en bil på pendelparkeringen vid Stora Höga. Detta är sannolikt Marinas bil. Där har vi en sån omständighet där jag inte kan säga med 100% säkerhet att det är Marinas bil han ser. Men det är sannolikt hennes bil. Och den omständigheten ska alltså vägas ihop med andra uppgifter i målet. Och i vart fall så finns ju bilen där på morgonen den 29 juli. Vi hörde ju vittnet Svensson igår. Och då var han flyttad lite söderut.
Och där, och det har ju framkommit utredningen, det är flera personer som har sett den här bilen under de här dagarna. Jag åberopade förhör med den personen som hade den tidigaste iakttagelsen, och det var John Svensson. Och sen anträffas han då utav först väktare och sedan polis på natten mot den 5 augusti. Primecrime.se. Det, så bilen har alltså från det att bilen ställs där någon gång under natten före morgonen den 29 juli. Så har bilen stått still sen. Ingen har rört den. Och det är ju inte rimligt att Marina har ställt bilen där på natten mot den 29 juli. Och sen åkt hem för att bli mördad. Utan det är, finns ingen annan slutsats att dra än att det är den som har mördat henne som har ställt bilen i Stora Höga. Klockan 14.18 så ringer Carina, systern till henne. Det svarar inte Marina på, vilket också är ovanligt. Hon brukar antingen svara eller ringa tillbaks eller i vart fall ge ett sms-besked. Och sms-besked, det har det kommit. Några minuter senare, 2 stycken dessutom, 14.21 och 14.33. Och det här sms:et har ju då systern Carina raderat, men hon har ju berättat att det besked hon fick, det var att hon var på väg till Linn eller Lidköping. Hon blev sur över detta, tyckte det var ett konstigt sätt utav Marina och bara utan att förklara sig bryta den överenskommelse man hade. Då kommer jag fråga sig, känner Fredrik till någon kontakt i Linköping eller Lidköping? Ja, han har ju haft tillgång till Marinas telefon om inte annat. Och viss kunskap har han ju säkert haft, för han har ju känt sig oroad av hennes chattkontakter. Så att jag vill påstå att genom den information han på något sätt har fått, så har han tyckt att det här har varit en lämplig ort att påstå att hon är på väg till. Och han känner också till att lilla syster har namnet Lillskrutt. Och känner de om detta finns ju en ganska begränsad krets. Övriga manliga bekanta som Marina har, som inte umgås med familjen, känner ju näppeligen till det smeknamn. Klockan 14.39 så ställs det sedan en fordonsfråga på den bil som Mattias Nilsson haft med sig vid Ålevattnet. Klockan 14.37 så är han på plats på den parkeringsplatsen vi tittade på i tisdags. Och till samma plats där vid Ålevattnet så har Fredrik Svensson uppgett att han tog en promenad. Precis den plats. Och det här gör han ju vid en vallning under hösten 2010 innan han är varse naturligtvis att det här kan slå honom i bakhuvudet. Han känner ju då rimligen inte till den uppgiften vi har om att man kunde spåra den här Nilsson, att han hade ringt just när han var just på den platsen. Och att observera är ju då att Marinas telefon är ju vid de här sms'en, både när hon svarar, när det skickar svar till Carina, och vid fordonsfrågan vid masten Kodeost. Hon finns alltså vid eller i närheten av bostaden. Vi har ju sett karta på hur tekniskt området är i stora drag. Men hon har ju enligt Fredrik åkt iväg mitt på dagen. Och det här är ju nästan 3 på eftermiddagen. Det är orimligt att även Marina har varit på samma plats. Skulle de just stött på varandra där? På en parkeringsplats i Ålevattnet, vad har hon där att göra när hon ska åka iväg? Och när hon har meddelat sin syster att hon var på väg någonstans. Det finns ju ingen annan rimlig förklaring till den här fordonsfrågan. Att det är Fredrik Svensson som står på sin promenad. Får syn på Mattias Nilssons bil. Undrar vad det är för en bil. Kanske blir orolig. Eller också så ser han det som ett eller också så ingår det i hans brottsplan att eller borde och att markera att Marina är vid liv och det händer saker med hennes telefon. Och sen kommer ju det som direkt är spiken i kistan för Fredrik i det här sammanhanget. Det är ju vad som hände på förmiddagen dagen efter. Den 29 juli klockan 10.01. Då skickas det sms från Marinas telefon som då befinner sig i Stora Höga, i anslutning till tätorten någonstans, till Fredriks telefon
som ju då befinner sig i bostaden eller i området kring bostaden. Och så skrivs det på det här sms:et: jag blir kvar tills imorgon. Och jag vill ju påstå att det är den som har hennes mobil när det här skickas som har mördat henne. Och varför skulle en annan mördare skicka sms till Fredrik om det? Om någon har varit där och mördat henne och lyckats komma undan utan att lämna några spår efter henne. Varför skulle han skicka sms till Fredrik? Då står ju hennes bil redan på platsen där den lämnades. Och efter den här tidpunkten så har ju Fredrik varit i bostaden. Han har inte varit borta sen. Det kan inte ha hänt någonting efter den här tidpunkten med Marina. Och Fredrik, han har ju ihärdigt förnekat att han har fått något sms. Att han har hört 5-6 gånger under förundersökningen där han hela tiden har förnekat att det är något sms. Det har han inte fått. Utan det har varit något tekniskt strul med detta. Och nu här inför, strax före hovrättsförhandlingen, så fick vi ju fram då att, att han har raderat det här sms:et och tekniken har gått framåt. Och vi har då fått fram vad det stod i det sms:et. Den kunskapen hade ju då inte domstolarna över de tidigare prövningarna. Och jag vill påstå att han hade sannolikt först tänkt hänvisa till det sms:et för att ge sken av i sin ursprungliga brottsplan då att hon var bortrest. Men sen har han tänkt om när han insåg att blodet nere i sängbotten kunde ju inte avlägsnas. Och han var då, tog bort den delen ur sin brottsplan helt enkelt och ville få bort det här sms:et. Och jag hänvisar det till det resonemang vi hade med Ena Gustafsson när han hördes om brottsplanen. Den ursprungliga brottsplanen och den sedan något modifierade brottsplanen när Fredrik då insåg att han kan inte undanröja spåren nere i sängbotten här. Han får nöja sig med att snygga till det så att säga på ytan så att det i alla fall upptäckten fördröjs. Eller till senare när han får möjlighet att kanske forsla bort sängen om han inte hade blivit gripen. Och det är ju då än mer uppenbart att det inte heller under den 28 juli. Är det Marina som använt sin egen telefon. Det bekräftar ju ännu tydligare att det är inte hon som använder telefonen överhuvudtaget under den 28 juli heller. Och då har hon rimligen inte heller gjort bankomatuttagen. Här finns det också, tänkte jag skulle säga någonting om vad HD har skrivit i punkt 32. HD skrivit att på grund av det anförda, och då har man gått igenom det här med en del av den bevisning jag redovisar för. På grund av anförda är det sannolikt att hovrätten med den nya bevisningen hade förbringats under rättegången. Hade det funnits ställt utan rimligt tvivel, dels att Marina Johansson var död redan kvällen före den 28 juli, dels som en följd här av att det var Fredrik Svensson som undanskaffade Marina Johanssons kropp, och även i övrigt företog åtgärder i syfte att dölja hon dog i sin säng av pistolskott. Och det här, den här slutsatsen har alltså Högsta domstolen kommit till utan att ha informationen där raderade sms:et. Och man har dessutom varit bunden till den bevisvärdering i övrigt av bevisningen som tingsrätt och hovrätt var i de tidigare rättegångarna. Vilket ju hovrätten inte är idag. Och Fredrik, han har inte känt till att det går att fastställa position på telefon med samtal och sms, vill jag påstå. Han blir uppenbart överraskad när han får reda på detta. Hans plan att ge sken av att Marina är i livet och bortrest har haft en allvarlig brist i det avseendet eftersom han inte haft den här kunskapen. Jag vill återigen hänvisa till sidan 958. Som vi var inne på när vi hörde Fredrik. Där står det längst upp på sidan. Sen har vi det här sms:et från Marina till dig. Jag har inte fått något, säger han. På torsdagen, alltså torsdagen den 29 juli. Nej, det skulle jag ha kommit ihåg. Jag har inte fått något. Någonstans har det ramlat bort liksom. Det är inte första gången det händer. Jag tror att Marina har någon fråga liggande hos Telia om det. Hon vet att hon ska ha fått sms och inte har kommit fram. Jag vet bara att det borde ha kommit till sms den 27 exempelvis. Men det gjorde det inte. Och då får sms den 27 eftersom det var min födelsedag.
Det kom ju sms, men det borde ha kommit fler sms. Du är helt säker på att du inte har fått något sms. Jag har inte fått sms av henne. Det är jag helt hundra på. Varför raderar du alla sms? Vad ska jag ha dem till? När jag har läst dem. Är det något i inkorgen så är det något nytt. Det skickades sms från Marinas telefon på onsdag eftermiddag. Okej, jag vet att hon har smsat sin syster. Det har systern sagt, Carina. Men det vet jag inte. Det var ju på onsdagen. Hon har inte heller kvar det. Hon är som mig. När hon har läst det tar de bort det. Det var onsdag eftermiddag. Okej. Problemet är bara att Marinas telefon var hemma då. Säger förhörsledaren. Va? Okej. Inte en aning. Hemma. Det måste varit medan jag var borta i så fall. Jag har inte en aning. Hemma. Alltså det går att säga att han var på ett visst ställe. Eller en viss mast. Och det är viktigt. För att Fredrik Svensson försökte förringa det här genom och påstå att det var fråga om exakt position på telefonen. Och jag vet ju inte vart de skulle. Jag trodde som sagt de skulle till Kön. I det här avseendet så har alltså Fredrik Svensson inte varit tillräckligt informerad. Och det är det som har ställt till det för honom. I det här sammanhanget. Fredrik han är också borta från bostaden på eftermiddagen här. Från någon gång mellan 3 och 4 fram till cirka klockan 18. Då han är i Lilla Edet, köper cigaretter och någonstans och köper hasch. Och så passerar han Brobacka klockan 17.31. Och han har påstått att han har inte efter lunchtid här överhuvudtaget sett Marina eller hennes bil. Och som sagt igen, vem annan än mördaren skulle ha kunnat kört bilen till Stora Höga. Så har vi då Lennart Jonssons iakttagelse. Och när han kontaktade polisen så sa han att det var natten mot den 28 juli som han gjorde den här iakttagelsen på rättsplatsen i Spekered. Klockslaget vill jag hävda är osäkert. Lennart Jonsson är, hoppas han inte blir arg, men en person med missbruksproblem och kanske lite småkriminell. Hans tidsuppfattningar kan man kanske ibland ifrågasätta. Men han har ju faktiskt någonting att hänga upp där på. Han säger ju att man missade Statoil och sedan tog man sig över dit. Men alldeles oavsett hur det är med klockslaget och kanske också datorn så är det mycket svårt att dra någon annan slutsats av den berättelse han har lämnat. Att det han ser, det är Fredrik Svensson som är i Marinas bil. Iklädd bara kortkalsongen, stressad, skyndar sig och gör sig av med grejer. Och det han beskriver som en låda med plast om, det är emballaget. Det var ju inte någon fyrkantig låda, där har han ju tagit miste, men det är så han har uppfattat. Vit plast. En vit låda med plast. Vi vet ju att det var ett stort paket som kan uppfattas som en låda i en koffert inslagen i vit presenning. Och tillsammans med övrig bevisning i målet. Så utgör det ett starkt stöd för åtalet. Det hade naturligtvis inte gått att driva ett åtal mot Fredrik Svensson med bara den uppgiften. Om vi inte hade haft något annat. Men tillsammans med andra uppgifter i målet så är det en intressant omständighet. Och det här är ju den i så fall mera exakta, mera ögonvittnesiakttagelsen vi har i målet. Sen har vi då frågan om när kroppen transporterades till fyndplatsen. Vi har kunnat konstatera att det går inte att fastställa exakt tidpunkt genom teknisk bevisning. Och det är ju inte så märkligt när man hittar en kropp emballerad på det här sättet nästan 2 år senare. De avhuggna granarna, de har legat där minst 1 år. De är helt avbarrade. Jag hänvisar till i bilaga 2 till resningsansökan sidan 45 i protokollet där angående skador på presenningen. Där man säger att presenningen har inte flyttats. I så har den flyttats, alltså, eller paketet, om det har legat i terrängen på olika platser så har man i så fall lagt ner det på exakt samma sätt när det lagt ner andra gången. Och försvaret av någon anledning bråkar om det här. Vill göra gällande att kroppen har lagts dit senare. Ja, först och främst så förstår jag inte riktigt finessen med det rent taktiskt från försvarets sida. Vad har man att vinna på det och ifrågasätta när kroppen har kommit dit? Och kanske till och med efter september 2011 skulle kroppen ha legat någon annanstans i över ett år och sen lagts dit.
Det kan ju också, det framgår ju också av utredningen när Missing People gör det här fyndet. Att det är ju faktiskt en tillfällighet. Man har sökt färdigt ner till den här vägen. Och man står där och pratar. Och så får en av deltagarna kasta en blick åt det här hållet. Där man tydligen inte hade tänkt att göra ett genomsök. Och ser någonting vitt skymta mellan de här grenarna. Och undersöker detta. Så att paketet med kroppen har legat där i nästan 2 års tid, det är ju inte märkligt. Och hade inte Missing People gjort sin insats och hade man inte haft så att säga turen eller omständigheterna med sig, så hade kanske kroppen fortfarande inte varit hittad. Och det är ju det Fredrik Svensson naturligtvis har satsat på. Och det framstår ju som självklart, som jag ser det, att kroppen har körts till filmplatsen så fort gärningsmannen fick tillfälle. Och det är mördaren själv som har utfört den här transporten. Och som jag var inne på innan så finns det ingen markering av likhund i bilen. Och det förklaras ju att kroppen var väl embarrerad i den här plastpresenningen. Sen har vi ju då Lennart Jonssons uppgifter. Ja, han vill ju placera det här till natten mot den 28 juli, alltså samma natt som Marina blev mördad. Hans tidsuppgifter är osäkra, både när det gäller datum och klockslag, det ska ju ärligt erkännas. Det skulle naturligtvis kunna ha varit natten efter, natten mot den 29 juli istället. Men i vilket, alldeles oavsett hur man sätter in Lennart Jonssons uppgifter i ett tidsperspektiv, så utgör det ett väldigt starkt stöd för att kroppen har transporterats i Marinas bil utav Fredrik Svensson. Han hade inte tillgång till något annat fordon som dök till rätt. Och det är ju så att, vilket jag inte påstår, men som jag ändå vill föra fram som möjligt. Han har ju i och för sig haft möjlighet att utföra transporten nästa natt. Om han inte har hunnit med allting, han hade fullt upp. Så sen man får ut kroppen ur huset och lägga undan den någonstans. Och sedan transportera kroppen till ett säkert ställe nästa natt. Kanske det. Det kan han ha ju sysselsatt sig istället med för att vara på kyrkogården i Mölndal. Och sen har vi då Marinas bil. Ja, den är anträffas alltså på plats där tidig morgon den 29 juli. Och den är iakttagen redan dagen innan av vittnet Winkel. Och dessutom så har ju då Lennart Jonsson sett bilen på den här platsen. Men där är vi också osäkra på vittnesiakttagelserna faktiskt. Utan det är ju Svenssons och Winklers uppgifter vi får bygga på när hovrätten bedömer vad som har hänt med bilen. Och detta leder ju till att det är en rimlig bedömning att Fredrik har flyttat och använt den här bilen under den 28 juli. Och sannolikt så har han haft behovet av att tvätta av bilen efter färden på Sigges väg för att få bort lite grenrispor. Och sen framkom det också i förhöret med Ena Gustafsson, vilket inte jag hade uppmärksammat, att bilen är ju full med grejer som rimligen är från den här båtutflykten. Eller för kommande båtutflykt. Och de hade inte fått plats i kofferten tillsammans med kroppen. Utan här har efter det att kroppen har körts bort, Fredrik Svensson lagt tillbaka de här grejerna. Och det har han ju också naturligtvis behövt göra här vid något tillfälle. Kanske har kommit på efterhand. Sen har vi då en hel andra omständigheter som vi delvis har varit inne på av mera punktvis karaktär. Först i raden är kulhålet. Ja, det ifrågasätts av försvaret. Hon är ju skjuten i sängen, det vet vi. Det har ju också hovrätten konstaterat att det är mycket osannolikt att det här skulle vara något annat än ett kulhål. Alltså i tidigare målet. Och nu vet vi som sagt vad hon är skjuten i säng. Och vad skulle då det här vara annat än ett kulhål? Kalibern stämmer. Det finns spår av en mantlad patron i hålet. Och till och med en benbit som inte går att DNA-bestämma.
Sen har vi då pistolen. Ja, den är borta. Anledningen till att den är borta, det är naturligtvis att Fredrik Svensson har undanskaffat den. Och hovrätten fann ju då, som jag nämnde, att kulhålet har orsakats av den försvunna pistolen. Nu har vi dessutom hålet genom skallen på Marina Johansson. Primecrime.se. Det är i protokollet på sidan 65, bilaga 2 till resningsansökan, sägs i det tekniska protokollet att det är mycket möjligt att det här har orsakats av en 9 mm projektil. Ja, det var i läkarutlåtandet förresten. Och den här slutsatsen stöds av vittnet Jan-Olof Johansson. Angående vad vi vet om pistolen. Och så har vi hört vittnet Kinn. Och han har ju då kunnat berätta att han har fått information om Marina, om att det är Fredrik som har haft den här pistolen. Han har också sagt, Fredrik alltså, pratat om att han skulle skjuta henne när hon låg och sov. Och varför är pistolen borta? Ja, det är naturligtvis mördaren som har tagit bort den. Vi vet att pistolen fanns och den är borta. Hagelgeväret, som ju också var ett olagligt gevär som man inte hade licens för, det är kvar i bostaden. Det har man inte skaffat bort, men pistolen är borta. Så har vi beslaget då på 8 gånger 500 lappar. Ja, nu är det i hovrätten, så får vi nya uppgifter om var de här pengarna kommer ifrån. Nu hänvisar jag till skatteåterbäringen jag fick hösten 2009. Och tidigare i utredningen, 5 augusti och 10 augusti, så har han pratat om att han har sålt grejer, silvertacker. Han har tagit ut pengar i omgångar. Och är att han har samlat på sig de här pengarna. Vi vet ju att Fredrik Svensson hade i princip ingen egen ekonomi, utan han var helt beroende av Marina Johansson. Och att han skulle ha samlat på sig just 500 kronor sedlar under en lång tid och hade de i tryggt förvar i plånboken är ju inte särskilt sannolikt. Utan det är snarare så att det här är rester av de pengarna som togs ut av honom den 28 juli. Och sen har vi detta med rampen som jag varit inne på tidigare då. Det behövdes alltså inte läggas på någon bred ramp för att köra skottköra över den där trappan. Och när det gäller ytterligare telefoner från Marina, så finns det inget stöd för att hon skulle haft någon ytterligare telefon. Det här har undersökts, vi lämnar in de här protokollen igår. Där de spekulationer som jag vill kalla det från försvarets sida, man försöker hitta halmstrån. Där ju polisen under pågående process har besvarat de frågorna så långt det låter sig göra. Sen måste man naturligtvis i ett mordmål reflektera över motivet. Nu vet vi ju sorgligt nog att det är ju många gånger som folk blir berövade i livet utan att det finns några vettiga motiv. Man kan vara en ske i fyllan och villan, eller det framstår efteråt som oförklarligt. Men i det här målet så växer det fram en bild av hur Marina länge har velat avsluta den här relationen och få ut Fredrik ur huset. Jag hänvisar då särskilt till de här breven som hon skriver. Hon kan ju alltså inte konfrontera honom och säga rent ut öga mot öga hur hon verkligen kände. Och jag har den uppfattningen att hon har inte varit lika öppen mot Fredrik om att hur angelägen hon var att få ut honom som hon har varit till många andra. Till familjen, till bekanta, hon har skrivit det på nätet till personer som inte har stått henne särskilt nära. Men vi har anledning att utgå ifrån att hon har inte förmått, eller kanske framförallt inte vågat vara tillräckligt tydlig. Direkt mot till Fredrik. Och den uppfattningen fick vi ju stöd av i Patrik Kins vittnesutsaga. Men vad vi vet är att på kvällen den 27 juli. Då klagade hon intensivt över hur misslyckad den här dagen hade varit med Fredrik. Och hur besviken hon var.
Och en trolig förklaring är ju att nu på den här kvällen så är det inte alls så som Fredrik har sagt att de grät och försonades, utan vilket motsägs av att Marina fortfarande ältar här framåt efter midnatt. Utan istället så har de förmodligen sagt att nu får det vara nog, nu ska du ut. Det är en rimlig förklaring. Ja, och hur ser då Fredrik på detta? Ja, den bekväma tillvaron över, snyltande tillvaron kan man väl kalla det för. Han har försökt klamra sig fast för det här så länge som möjligt. Och Marina, hon har inte velat eller vågat ta hem någon annan. Trots att det är ju som Fredrik säger, ett helt öppet relation där man bara bor under samma tak och man har rätt att leva sitt eget liv. Min inneboende är labil, skriver hon till vittnet som vi hörde. Och Fredrik, han är alltså inte bara svartsjuk. Och, eller är han företer tecken på svartsjuka, eller också är det bara så att han kanske inte har några känslor för Marina. Det här är bara resonemangsaffär för honom, men han är i vart fall orolig för att behöva flytta ut därifrån, ut i det kalla hårda verkligheten när han måste försörja sig själv och skaffa egen bostad. Och Marina träffar någon annan. Så det är naturligtvis ett orosmoment för han. Det förklarar ju det här, den här händelsen där han skickar en fordonsfråga på Joakim Erikssons bil. Den 7 juli. När han skjutsar hem Marina. Han har ju varit tvungen att hålla skeden i vacker hand här. Och helt enkelt underkasta sig Marinas vilja. Hur roligt har det varit på en skala, man tror. När brister det? Vi vet ju genom vad som framkommer om hans personlighet i andra sammanhang. Vi hörde ju hans tidigare dambekant Emily Westerholm häromdagen. Det stämmer ju väldigt dåligt med hans ego och hans person att han skulle underkasta sig så. Och Marina har ju uppenbarligen tyckt att han inte har gjort det tillräckligt, men ändå har han ju försökt. Och ja, vad händer den här kvällen, natten? Ja, nu brister det för honom. Nu tar han inte mer skit längre, om man ska uttrycka sig lite slarvigt. Sen har vi då Kia Häggqvists uppgifter. Där har ju då riksåklagaren i resningsansökan på sidan 16-18 utvecklat väl varför domstolarna har tagit allt för mycket notis om hennes uppgifter i de tidigare målen. Jag menar att det går inte att dra några slutsatser om vad eller vem hon har sett. Hon är inte trovärdig heller dessutom. Hon spekulerar för mycket. Det är ju inte bra för trovärdigheten när man är ute på Flashback och diskuterar både det ena och det andra i det här ärendet. Till och med om att man skulle ha kanske sett Marina på något café. Och hon kan ju till skillnad mot vittnena Winkler och Jan Svensson inte säga något konkret om bilen. Bara att det var en bil som var lite större än hennes egen och som hon fick titta upp. Och vid den här tidpunkten så har varken Fredrik eller Marina telefonerat. Framgår av telefonlistorna. Det skulle naturligtvis kunna vara så att den iakttagelsen hon har gjort, det är iakttagelsen av en man på eftermiddagen som hon ju har trott att det var Fredrik. Det kan det inte vara, det vet ju. Han var ju vid Ålevattnet och han hade annat för sig. Men möjligen kan det ju vara så att på förmiddagen här, när hon möter en bil, så kan hon ju ha mött Fredrik som är på väg då till Stora Höga för att ta ut pengarna. Och att han kanske sätter upp en hand för att delvis dölja ansiktet. Men jag påstår inte det. För att i konsekvensen snarare, eftersom man inte kan lita på en uppgift. Man kan inte, som försvaret i viss mån, och det var alla tingsrätt har gjort, plocka ut så att säga det som passar den egna tesen. Utan jag får bara konstatera att hennes iakttagelse, de kan inte läggas till grund för varken det ena eller det andra. Och tingsrättens bedömning att det var sannolikt om Marina, den håller ju inte. Och man ska ju inte polemisera mot domar som egentligen, men
det och tillsammans med även någon felaktighet och annan lite märklig slutsats leder till att Uddevalla tingsrätt, när man skriver domen, helt enkelt letar efter stöd så långt det går för att komma fram till den här friande domen, för att få den logiskt hänga ihop. Jag polemiserar inte mot själva domslutet utan mot sättet att skriva, att resonera i en del avseenden alltså. Enligt hovrätten då förra gången så kunde det inte uteslutas. Och det är en väldigt stor skillnad. Och som sagt, vad hennes uppgifter utgör ingen stöd varken för eller emot åtalet. Sen har vi då detta med alternativa gärningsmän. Det har utretts noggrant. Pernilla Wetterskog har gått igenom alla de personer som har tagits fram av IT-undersökningen. Av polisens IT-tekniker. Och följt upp dem. Kollat var de har varit och vilka kontakter de har haft. Och den utredningen har försvaret haft tillgång till. Det finns inga fler telefoner. Jag hänvisar återigen till den tekniska bevisningen vi redovisade igår. Den här kartongen, den alldeles oavsett om det skulle vara så att det inte är den telefonen vi pratar om. Vad kan man dra för slutsatser av en tom telefonkartong liggande i ett rum? Och Marinas gamla arbetstelefon, den har inte varit i bruk sedan 2008. Det har vi fastslagit, menar jag. Och dessutom är det ju så då att Marina, hon hade ju planerat att åka till Tjörn och träffa Karina och bjudit dit Joakim Eriksson. Och sen hon mördade hemma i sin egen säng. Jag hänvisar återigen till vad jag sa om det orimliga att en annan gärningsman skulle ha intresse av att röja undan kropp och spår efter gärningen. Sen har vi då Fredrik Svenssons egna uppgifter där jag hänvisar återigen till vad HD sagt. Fredrik Svensson, han undviker skickligt att blotta sig. Han har varit duktig även under förundersökningen att på olika sätt undvika att svara på frågor. Det är bara i de inledande förhören egentligen. I augusti som han lämnar några reella besked. Han har nu är i hovrätten förberett sig noga som han har gjort tidigare. Han har anpassat sig helt till utredningen i målet. Exempelvis så har han ju nu då funnit att komma på det här med att Marina har åkt, att Marina varit inne på sin dator när han höll på med sina morgonbestyr. Och sen har hon åkt efter det att han satt vid datorn. Men som sagt var under utredningen så har han sagt att han gick upp cirka klockan 10. Alltså innan uttagen klockan 10.55. Och i så fall skulle han ju sett Marina när hon kom hem igen. Vilket hon i så fall har gjort. Vilket han ju inte har sagt. Men två gånger under utredningen så har fasaden rämmat. Vi har då sidan 958 som jag föredrog förut. En viss mast. Han blir alltså ärligt förvånad över att man kan se var man är. Och att man kan se att det är en viss mast. Och det är det vi påstår i målet. Att vi kan inte säga exakt på metern eller 100 meter var en person befinner sig. Men vi kan ju med mastpositioneringen tala om vilken mast som telefonen har svarat upp emot. Och därmed så ger det området. Där blir han ärligt förvånad. Och sedan i tilläggsprotokollet, det allra sista här, men han blev ställd emot det här raderade sms:et. Det var tyvärr så att jag hittade ingen rättslig grund för att spela upp inspelningen av det förhöret. Men där får Fredrik Svensson ett vredesutbrott och tappar behärskningen. Men han får klart för sig att det här raderade sms:et nu kan läsas. Han är alltså en kallhamrad person som mycket skickligt under utredningen och i rättegångarna har lyckats anpassa sin berättelse och framförallt lämna så svävande och så svårkontrollerbara uppgifter som möjligt. Men vid de två tillfällena så har fasaden rämnat. Då har han inte lyckats hålla förvåning eller känsloreaktioner borta. Sen har vi då för fullständighetens skull också ett antal punkter som försvaret har när det gäller försvarets bevisuppgift.
Jag förmodar att försvaret kommer uppehålla sig vid detta, och därför så vill jag bemöta det redan nu när jag pläderar. Ta det i den ordning då som de är angivna. Och först är det obropa förhör om här skogshuggaren Willman och Häggqvist. Och det har jag omnämnt då. Ingen betydelse. Sen har det tagits fram bevisning om Marinas gamla mobil. Ja, det som jag påpekat, den är inte använd sedan 2008. Det finns en tömning av kontaktlistan på sidan 16 och 20. Det är väl det sista protokollet, va? Nej. Oh, det. Ja. Ja, det var ja, just det. Det är försvarets bevisuppgift på sidan 16 och 20. Ja, det är ju sannolikt så att Marina har ju, när man byter telefon så brukar man ju föra över kontakten till sin nya telefon. Där har vi en Johan Lidköping exempelvis i den kontaktlistan som kan vara av intresse. Men det viktiga är ju att den har inte använts sedan 2008, och alldeles oavsett att hon hade den här telefonen registrerad i en firma och där viss verksamhet bedrivs, så har hon inte brytt sig om att ändra den här uppgiften, utan den har stått kvar. Sen har vi då chattlogg på sidan 22 och Marin, där vi inte riktigt vet vad det är ju en uppgift som jag och polisen också har använt oss att ta och redovisa. Marina nöjd med exit användbar. Ja, det är inget som talar emot gärningen. Så har vi köpet av cigaretter i Lilla Edet. Ja, det betyder alltså inte att han har gjort det. Tanken är väl att påvisa att det är skäggstubb i hans ansikte. Ja, det är ett mörkt kort. Det går inte att uttala sig speciellt om det. Han är i vart fall inte skägg. Han kan möjligtvis vara orakad. Sen finns det handlingar beträffande jämförelse av inkontinensskydd, och det är väl så då att man har tagit fram utredning om vad det var för inkontinensskydd som barnens mor hade tillgång till och då lämnat över till Fredrik tidigare, och det är nu då inte samma märke, inte samma fabrikat på det här som ligger i sängen över blodet. Ja, han kan mycket väl ha skaffat egna naturligtvis, eller han kan ha fått olika sorter av något skäl. I vilket fall som helst så är det självklart att det här inkontinensskyddet, det fanns i huset. Att en mördare skulle ha haft med sig ett inkontinensskydd för att kunna lägga över en blodfläck som eventuellt uppstår, det leder väl ändå till all för orimliga spekulationer. Och vem annan än Fredrik skulle hitta det här inkontinensskyddet i den här situationen och komma på att man skulle kunna använda det för att delvis suga upp blodet. Och sen finns det uppgifter om fingeravtryck i sängstommen. Ja, så what? Vad spelar det för roll? Där nere har ju inte någon mördare varit den här natten. Utan det är ju först senare som man har täckt över det här. Det finns ju fullt naturliga förklaringar till att det finns ett fingeravtryck från sängstolen. Det är väl troligtvis att det är någon som har varit kladdig eller svettig om fingrarna när man har lyft sängen på plats vid tidigare tillfället. Sen finns det 5 hårstrån i emballaget där Marinas kropp låg. Det behöver ju inte betyda att det är 5 olika personer. Det kan ju till och med vara Marinas allihop. Det kan ju vara olika färg på olika hårstrån på samma huvud. Och det kan också vara något annat hårstrå. Det kan ju vara Fredriks eget hårstrå exempelvis. Han har ju funnits i Marinas säng. Även om han inte sov där regelbundet. Och det kan ju ha kommit hårstrån dit. Kanske har legat i presenningen. Eller har legat där sedan tidigare. Vi vet ju inte hur länge sedan det var hon bytte de här sängkläderna. Och framförallt så går de inte att härleda. Det finns inga hårrötter, så att det gick att göra DNA-bestämma dem. Ja, sen så har ju bevisuppgiften det tagits fram. Någon form av arbetsanteckningar var det väl från SKL angående skadan i träpanelen eller mantlarkulan. Det har vi utrett genom framförallt de förhör då vi har haft med Robert Larsson och Jan-Olof Johansson. Och så har man en handling som där man särskilt vill markera att det är en dubbelsidig flis, den här filten som låg ovanför sängbotten.
Det finns inget blod på den filten, och som jag har sagt, om den hade lagts på ett blodigt underlag, i alla fall ett underlag som inte hade torkat, som fortfarande var fuktigt av blod, så hade det naturligtvis blivit spår. Och att det är en flisfilt har ingen betydelse för detta. Det finns naturligtvis textilmaterial som suger upp blod bättre än flis. Men den är, det fastnar naturligtvis blod på ett tygmaterial om det läggs direkt emot ej torkat blod. SMS:en, det är ju de 29 juli, det är sidan 35-37 i de här handlingarna. Nej, de telefonerna var inte på samma plats, kunde väl påvisas med den här, just det. Det var de inte. Och det visar ju hur förslagen han har varit. Han har alltså varit inne i Stora Höga och skickat ett sms hem till sin egen telefon som ligger i bostaden. Och att det tidigare används fel PIN-kod, det har vi diskuterat. Och så har vi sexkontakterna. Där försvaret då vill göra gällande att Marina har levt ett äventyrligt liv. Och hon har kunnat stöta på någon galning här. Det här har utredts så långt som möjligt. Och utredningen har ju också visat att Marina, beträffande de personer som hon har fått kontakt med via någon sexakt, exempelvis då Joakim Eriksson, så har hon efter det att hon får kontakt med en person där, så fortsätter man inte att kommunicera via sexajten, utan sedan går man över till MSN eller vanlig Facebook. Och den trafiken har kortlagts. Beträffande de som hon då har fortsatt att ha kontakt med och velat ha fortsatt kontakt med. Sen är det då inlagt uppgifter om stängningslags på Statoil, det är riktigt. De säger det att de stänger klockan 12 och det kan ta kanske en halvtimme innan de är därifrån. Och också att man har inte hittat några telefonsamtal till eller från Lennart Jonsson. Ja, det är riktigt, vi diskuterade det när han hördes. Och jag är fullt medveten om att hans tidsuppgifter är osäkra. Men som väl också framkom så kan han ju mycket väl ha fler telefoner. Det är ju så att personer som lever det liv som Lennart Jonsson har kanske officiella telefoner och så kallade brottstelefoner när man ska beställa knark och annat. Man kan ha haft alltså olika telefoner. Och sen är det ju så att det, på sidan 67, det var väl i den uppgiften, va? Så finns det med ett utdrag då, angående telefonsamtalen på hans telefon. Och det är bara tre samtal. 27-28 juli. Registrerat på den telefonen. Och det är ju lite, med tanke på det liv han lever. Vilket ju talar för att det har funnits ytterligare telefoner här. Men i vilket fall som helst så kvarstår hans berättelse om han har sitt. På rastplatsen. Ja, sen har det också tagits fram för att kolla på att det hittades ingenting av intresse på rastplatsen. Då, när är det? En vecka, en och en halv efteråt. Nej, det är klart. Det som Fredrik Svensson slängde här, han slängde soptunnan och de töms ju kontinuerligt, så det är borta. Och så har vi då den här handlingen som försvaret har redovisat i flera gånger beträffande telefoner. Och som jag sagt tidigare, Marinas telefon inte användes sedan 2088. Telefonen som legat i den här tomma kartongen har inte varit inkopplad på något mobilnät. Alldeles oavsett vad den är för fabrikat. Och med detta så kommer jag fram till, och jag räknar med att hovrätten också ska komma fram till det, att alla rimliga tvivel är undanröjda på vem det är som har mördat Marina Johansson. Det är alltså Fredrik Svensson. Bevisläget nu, genom den bevisning man förbraks i den här förhandlingen, är alltså avsevärt annorlunda i de tidigare rättegångarna och klart mycket starkare. Och det är inte fråga om något indiciemål i renodlad mening, utan här har vi klart utrett hur hon är mördad, och vi har också ringat in tidpunkten för det, och Fredrik Svenssons uppgifter låter sig inte förenas med detta, och han är dessutom befunnen med att ha lämnat direkt felaktiga uppgifter. Och han har alltså, man kan inte som gjordes i det tidigare målet, konstruera invändningar från den misstänkte som han själv inte har framfört. Utan man får utgå från den berättelse han har lämnat
eller från våra berättelser utgår från den. Rubriceringen är naturligtvis mord. Något annat kan inte komma i fråga. Och vi har ju nu en ganska färsk dom från Högsta domstolen. Jag tänker på domen 28 maj 2013. Där Högsta domstolen med utgångspunkt ifrån vad lagstiftaren har sagt gör den bedömningen att utgångspunkten, alltså ska säga medelstraffet eller normalstraffet för ett mord utan försvårande eller förmildrande omständigheter ska vara 14 års fängelse. I den här gärningen så ingår också det försvårande momentet som i och för sig hade varit straffbara som brott mot griftefrid. Om man skulle tagit upp det som en särskild gärning. Det framgår också utav förarbetena och vad HD har skrivit att hela straffskalan ska användas. Man ska göra en helhetsbedömning utav samtliga omständigheter. Och först ska man pröva om det är aktuellt att döma ut livstidsstraff. Och enligt HD så ska det förbehållas för de allvarligaste fallen. För omständigheterna synligen försvårande. Nu vet vi att lagstiftaren inte är nöjd med den praxis som har lagts hittills när det gäller var gränsen mellan livstidsstraff och tidsbestämda straff går. Det har skett en förskjutning så att det har utdömts färre livstidsstraff sedan man höjde den tidsbestämda straffen för mord, vilket ju inte var avsikten. I det här HD-fallet som jag hänvisade till, som jag utgår från att hovrätten väl har studerat, så fann HD att omständigheterna i det målet, där ju en man hade mördat sin hustru inför sin i närvaro av barnen, att straffvärdet motsvarande livstidsfängelse. Det fanns skäl för det. Nu blev det inte så på grund av en psykisk störning, så var straffvärdet 18 år istället. Och sen på grund av att man hade en konkurrerande dom så blev det 17 år utdömda. Men man kom fram till att i det fallet så var egentligen straffvärdet livstidsfängelse. Och nu är ju det här en annan situation, en annan typ av mord och ett annat motiv. Men om man gör en samlad bedömning av omständigheterna i det här målet och jämför det med det rättsfallet, så menar jag att skälen för att utdöma ett livstidsstraff är lika starka i det här målet. Skillnaden som talar för att det andra målet skulle vara brottet skulle vara allvarligare, det är ju att det skedde inför minderåriga barn. Och det är naturligtvis en viktig omständighet i det här målet, det ska erkännas. Men det uppvägs av andra försvårande omständigheter i det här målet. Och de försvårande omständigheterna, det är ju det att mordet är planerat. Det går inte att dra någon annan slutsats än att Fredrik Svensson har kommit in i sovrummet och skjutit Marina när hon ligger i sin säng genom huvudet. Hon ligger helt försvarslös. Och han måste också ha förberett det här innan. Han måste ha tänkt igenom och förberett det här med presenningen exempelvis för att snabbt få ut den. Undanskaffa kroppen. Han måste i vart fall haft en brottsplan för att han snabbt skulle få bort kroppen. Det sker alltså mot en helt försvarslös person. Det sker mot en kvinna. Det sker mot en närstående får man säga. De har ju varit sammanboende under ett antal år och haft ett förhållande. Och var fortfarande så kallade friends with benefits enligt vad Svensson säger. Och det har skett i hennes eget hem. I hennes egen säng. På ett mycket fegt och förslaget sätt. Och sen så har han då agerat så att offret inte skulle hittas. Det är också en omständighet som särskilt omnämns i motiven för att mord är allvarligare. Kroppen har inte hittats på nästan 2 år. Och då var han svårt förruttnad och likväxt som vandlar, det vet vi. Och vilket lidande har då inte rätt orsakat för anhöriga. Först ovissheten. Vad har hänt med Marina? Var är hon någonstans? Var finns hon? Man får ha minneshögtid utan kropp. Och sedan när kroppen väl hittas så drabbas man nu då av de fruktansvärda
tankar som man naturligtvis har över hur Marina har sett ut där hon har legat, eller resten av Marina har sett ut. Och straffvärdet för brott mot griftefrid ska ju då så att säga läggas in i bedömningen av det totala straffvärdet. Och det gör ju att det ytterligare då väger upp och tippar över mot listigstraffet. Och utgångspunkten är ju som sagt då att om man inga särskilda förmildrande eller försvårande omständigheter, då är utgångspunkten 14 år. Och nu har vi ju då hittat en rad försvårande omständigheter. Då kommer man fråga sig, finns det några förmildrande omständigheter? Nej, jag hittar inte någon. Det finns ju alltså tänkbara försvårande omständigheter som inte finns i det här målet. Alla försvårande omständigheter har Fredrik Svensson inte lyckats täcka in. Det finns avsaknad av försvårande omständigheter. Men det finns inga förmildrande omständigheter. Jag kan inte hitta en enda. Det som brukar backas är exempelvis om offret och rimligen har känt svår dödsångest. Eller om det har skett inför för gemensamma barn. De omständigheterna finns ju inte. Men det är alltså avsaknad av försvårande omständigheter. Det är inte förmildrande omständigheter. Om hovrätten inte gör samma bedömning som mig och anser att det ska vara ett litet straff, utan känner sig bunden utav den ribba som extra domstolen delvis har lagt, som jag tycker nu då sänktes lite grann med det här rättsfallet från i våras, så måste ju andra slutsatsen bli ett maxstraff, det maximala tidsbestämda straffet fängelse i 18 år. Det är ju i så fall alternativet. Det har gjorts en liten läkarundersökning i målet, och där ansåg ju läkaren att Fredrik Svensson borde bli föremål för en rättspsykiatrisk undersökning. Och skälet till det, så som jag förstår utlåtandet, var ju att läkaren kom honom inte in på livet. Kan inte förstå så att säga vad det här är för en figur egentligen. Och tycker du att på grund av brottets grovhet så ska det företas en rättspsykiatrisk undersökning. Jag kan inte se att det är skäl för en rättspsykiatrisk undersökning. Man ska inte sätta igång en rättspsykiatrisk undersökning bara för att brottet är grovt. Det är ingen praxis att i alla mordfall så ska man göra en rättspsykiatrisk undersökning. Det finns inte tillräckliga skäl för att företa en sån undersökning enligt min uppfattning, och därför så bör då hovrätten kunna avgöra målet direkt och gå till dom i målet. Och han ska naturligtvis vara fortsatt häktad. Och samma häktningsskäl som har anförts tidigare, som hovrätten har grundat tidigare beslut. Jag vill säga tack. Tack så. Tack. Nu ska vi se. Då ska vi ta en kvarts paus. Det blir strax efter 11. Mm-hmm.